Ja, vad ska ni tre rösta på då, Birgitta, Peter och Kjell? Jag kan börja prata i och med att jag är äldre än Kjell. Är du inte äldre än mig, tror jag. Jag är fruktansvärt rutinerad. Ja, jag vet inte hur gammal du är, Peter. Men oavsett då, jag tycker att miljön är viktig. Därför lägger jag min röst på miljö. För de tycker jag är snälla mot träden. De är trädsnällare än andra. Oh, herregud, vilket dravel. Träd. Träd klarar sig helt själva. Lägg nu din röst på blue bladders. The blue blood shall flow over the cities. Vi måste ha blått blod och blåa partier som vet att en pansarvagn är kraftfull och kan spränga saker upp i luften. Och du då, Kjell? Jag tycker man ska rösta på parti som är snälla mot arbetslösningar. Ursäkta, vad sa du? Arbetslösningar. Arbetslösa heter det. Är du ens värd i en åsikt? Vad är du för något? Du är en gammal paket av cider, ser du ut som. Torkad cider. Det är vad du ser ut som, Kjell. Ja, men jag tycker det ändå att det ska vara humant. Ja, men då vet vi i alla fall att det här blir ingenting av. Det här. Men vi kan ju inte enas. Blue Bladders säger jag, du säger något skit och du pratar om träd, Birgitta. Ja, det gör jag. Och du, Peter, du ska hålla käften. För bara för att du är rik och kommer från en rik familj så har inte du rätt att tryckla på dina åsikter på våra fina familjegener, mina och Kjells. Vi är faktiskt bra. Ja, i en parallell verklighet där dåligt är bra, där är ni bra. Ja, och i en parallell verklighet där dåligt är bra, Peter, då har du blivit röd för du har varit blå. Och vi har blivit blåa och vi sitter med dina kraftfulla pansarvagnar och kan skjuta ner dig så att det sprängs upp i luften som du pratar om. Jag kanske också har en tortoest som är jättestor med en jättestor penis, men det har inte med det här att göra. Men den kanske inte har det ens, kanske har en liten. Den är snabb i alla fall och vinner V70 och 75 V. Det gör den.